Den 19 augusti så presenterade vi en finaluppgift för årets finalister. Och det var att laga en varm huvudrätt på vildsvin som råvara. Och just vildsvin ska vi dyka ner i lite mer idag. Med oss för att prata om det har vi bjudit in Annika Grälls som jobbar med livsmedelsinnovation på Vreta Kruster. Välkomna! Hej och välkommen till årets kock Annika Grälls. Tusen tack. Du har ju varit gäst hos oss lite tidigare, men då i en annan roll. Då jobbade du med foodtech-frågor primärt. Ja. Och idag så jobbar du med livsmedelsinnovation på Vreta Kruster. Stämmer. Vi gick ut för någon vecka sedan och berättade om en av finaluppgifterna i årets final av årets kock. Och det var att laga en varm huvudrätt med vildsvin som huvudråvara. Och ni driver ju två projekt med fokus just på vildsvin. Stämmer. Så vi blev otroligt glada när vi såg er tävlingsuppgift. Verkligen klockrent. För det handlar ju faktiskt med våra projekt att nå ut till en ny marknad och kunder med den här fantastiska råvaran. Ja, men ni på Vreta Kruster har ju faktiskt också gjort en kort film där ni inspirerar och berättar lite mer om vildsvinsköttet och de projekt ni driver. Vi kan väl ta och titta på den? Absolut. I det östgötska eklandskapet lever vildsvin av det som erbjuds i form av till exempel ekollon och tryffel. Det ger köttet en alldeles unik smakkaraktär av nötighet. Runt om i hela matbranschen börjar vildsvin efterfrågas. Saftigare och mustigare och en mildare viltsmak än älg och rådjur. Vildsvinet har varit uppskattat länge och finns med på 3000 år gamla hällristningar. Den omtalas i den nordiska mytologin, liksom i slottens historia. Ofta serverades köttet till fest och speciella tillfällen med pompa och ståt. Idag behöver vi inte invänta festen för att njuta av köttet. Vildsvinet är ett klimatsmart kött, men framförallt är ett kött med oemotståndlig smakbild. Den unika smaken skapar förutsättningar för premiumprodukter. Vildsvinet öppnar också dörren för kreativitet och innovation. Det bästa från vildsvinet kanske återstår att ta fram. Det är intressant just det här att man förr i tiden hade stora fester med vildsvinet i fokus. Och sen har vi hamnat nu i ett läge där vi snarare kanske gräver ner vildsvinet och inte alls jobbar så mycket med det. Hur har vi kommit dit? Ja, men det är ju beklagligt att vi har hamnat i det läget och det är därför det är jätteviktigt att vi vill lyfta de här frågorna. Från att det har varit en självklar del om man tittar historiskt perspektiv, som vi såg på de här hällristningarna på filmen. Sen försvann ju beståndet och sen kom det tillbaka utifrån att det smes från en häng. Och 1987, om jag minns rätt på årtal, så bestämde man ju att det här ingår i svensk fauna. Och nu någonstans att ta nästa steg att det faktiskt blir en väldigt efterfrågad produkt. Vad tror du är huvudnyckeln för att skapa ett ökat intresse då i branschen, om vi börjar där, för vildsvinskött? Jag tror att det här viktiga, tittar man så finns det många incitament där man pratar om att det är svårt att få tag i kött, det ska testas och annat. Och jag tror just det här att upptäcka vilken fantastisk råvara det är. Och tittar man traditionellt så minskar användningen av kött, men vilt ökar. Och där är ju förmånen just med vildsvin att den har en mildare viltsmak än kanske rådjur och älg. Mm. Så jag tror att den skulle kunna vara både spännande som råvara att jobba med, men också ur smakperspektiv så tror jag den är jättespännande att lyfta fram. Mm. Och i och med att ni jobbar med den så tror jag också att det blir ökat fokus. Ni sätter ju trender för restaurangbransch och handel och annat. Så att jag tror att det är jättespännande att se vad det här kommer ut av tävlingen. Ja, vi får hoppas att det skapar ett intresse såklart. Och det, historiskt sett så har finaluppgifter och skock tenderat att bli mer intressanta för både branschen och även för allmänheten. Om man vänder sig då mot privatpersoner, vad ser ni framför er att vilka faktorer kommer påverka privatpersoner framöver och hur ska vi få upp ögonen för vildsvinsköttet hos privatpersoner? Delvis att det finns tillgängligt och där jobbar man med att försöka lösa de alla olika leden. Att se till att det finns tillgänglighet och vad man ska kunna hitta vildsvinsköttet. Men sen tror jag generellt, alltså tittar man så är svenskar i gemene man ganska roade av mat och vill testa nytt. Men vad vi kan se effekter av pandemin är ju att man vill ha
kända märken när man jobbar med det och köpa. Och det handlar, tror jag, lite utifrån kris och pandemi, att man vill gå tillbaka till någon form av trygghet. Så där finns en utmaning att våga hitta det här med vildsvinkött, att sätta det på kartan och våga använda. Sen tror jag att just att smaken, återigen, är jätteviktig. På tal om livsmedelsinnovation, ni jobbar ju med att ta fram lite olika produkter med vildsvin som huvudråvara. Kan du berätta lite kort om dem? Ja, men tänk så, vi har någonting i Eklandsgridsprojektet som heter Matlabbet, där vi försöker testa och jobba med folk med olika bakgrund för att ta fram nya produkter som koppa, som salami och annat utifrån vildsvinkött och våga jobba verkligen med smaken och försöka hitta de här nyskapade produkterna som är skalbara och förhoppningsvis kan nå breda konsumentlager längre fram. Många pratar gärna om vilt, vill gärna äta vilt, men det är ibland lite svårare att få tag på i handeln. Varför är det så? Men jag tror just den här tillgången och den hanteringen som det kräver. Men jag tror att Livsmedelsverket och Jägarförbundet är en fråga som de behöver hantera och lösa för att faktiskt lätta upp att det finns mer vilt i butik för att möta den här efterfrågan. Vi pratade lite tidigare här om att det är så liten andel av köttet som tas tillvara. Om man tittar på hela värdekedjan, vilken del anser du och ni bör förbättras eller måste justeras för att vi ska kunna nyttja större del av vildsvinsköttet? Oj, det är svårt att säga på en sån här kort del. Vad heter det? Livsmedelsverket gjorde en rapport på 100 sidor där man hade lyft de här olika delarna om tester. Och från jägare via tester till handel och annat. Men jag tror att får vi en efterfrågan, upptäcker fler att vilket fantastiskt kött det är, så löser man det här. För då finns det ett ekonomiskt incitament och intresse att faktiskt lösa de andra delarna också. Ja, det är intressant att det nu drivs flera olika projekt på temat vildsvin och att få en ökad, ett ökat användande och konsumtion av den typen av kött. Mm. Samtidigt så finns det ju andra trender som pekar åt det andra hållet, det vill säga att vi ska äta mer växtbaserat. Absolut. Kan man i dagens läge och mot nuvarande generation marknadsföra fram en ökad konsumtion av den här typen av kött? Jag tror utifrån ett holistiskt perspektiv att vi faktiskt har vilt redan och annat och behöver också ta hand om det viltköttet, så tror jag att det fungerar. Sen ser vi i den här trenden också utifrån pandemiperspektivet att den trenden med att äta bara växtbaserat har planat ut lite, och det som ökar är intresset för viltkött. Mm. Så det är lite spännande att se hur pandemin och olika tider faktiskt påverkar vårt sätt att konsumera. Spännande att höra om de olika projekt som drivs hos er. Det ska bli väldigt spännande att se vad årets finalister gör av vildsvin som huvudråvara. Absolut. Det ska bli spännande att följa också och se hur intresset för vildsvin förhoppningsvis så ökar i branschen. Stort tack för att du kom till årets Kock Talks, Annika Gräls. Tusen tack att jag fick vara med. Tack. Tack.